Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute för att det är det helt enkelt. Jaha, då ska jag faktiskt hälsa 2024 välkommen in helt enkelt. Idag är det 1 januari 2024 med nya chanser och nya möjligheter såväl som man brukar säga helt enkelt faktiskt. Jag hoppas att 2024 kommer bli fantastiskt bra år med nya möjligheter och jag ser fram emot sommaren igen helt enkelt. För att jag tycker faktiskt att det är bästa på året, sommaren faktiskt. Så, det ska bli kul att se hur 2024 kommer bli. Men jag tror att det kommer bli mycket bättre än detta året, 2023, så var helt enkelt faktiskt. Jaja. Men jag hoppas att ni gillar min video där jag kör lite snabb en liten invigning av 2024 helt enkelt. Så tycker jag faktiskt att vi ska börja räkna neråt. Första högtiden är faktiskt väl påsk helt enkelt, så vi räknar ner till påsken helt enkelt, så hörs vi, ses vi igen, hejdå!